här kommer man till Sara, 4 år. Har varit lite orolig under dagen. Och vad hittar man här? Hon håller på att rensa sig, ser ni bak där. Och vad har hon? Jo. Hej gumman, hej. Kom för gottis, kom för gottis, kom här. Duktig tjej. Där får ni käka, ja. 2 härliga, underbara kalvar. Och en stolta mamman där. Ja, det är bara underbart. Hej på er busarna, så fina. Oj, oj, oj. Ja, du är rädd om dem, jag förstår det. Ja, här är de små liven. Ja, det var lite överraskande faktiskt. 2 kalvar, men det känns... Ja, det är med... Lite sådär, tåren i öga. Ja, det här är ju lycka det. Det här är ju lycka. Det här är verkligen lycka. Att få en selfie med en ganska nyfödd älgkalv. Ja, det är få förunnat. Helt, helt underbart. Ja, hej på det. Hej på det. Ja, det är ju häftigt att se att kalvarna kommer och är nyfikna på mig självklart. Lite fortfarande lite rädda när man pratar så här, men mamman är lugn. Och det är så fränt. Det visar ju att hon litar på mig, att jag inte är någon farligt rovdjur. Och det gör ju att jag kan komma dem så pass nära så tidigt och vara så här. Det är ju en ynne som jag brukar säga. Det här är livets sälta kan man säga. Ja, här kan man stå i minuter, timmar och bara beskåda dessa fantastiska små liv. Nu blir det mycket timmar ute bland älgarna, men det är värt varenda sekund. Är det blöta fina så? Ja, är det så fina? Ja, det är fina så. Oj, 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 oj.